Då åker vi igen då. Du får inte glömma att gasa när det är... Det kanske jag inte ska göra. Fy fan. När man tittar på den här bilden så fattar man inte att man är här. Oj då, gasar kanske lite för mycket där. Alltså det där kan inte vara några bra vingar. De kommer in ner före fallskärmen för fan. Vad tokigt det vart. Alltså jag hade lite för känn. Jag tror jag ville lite för mycket där. Men det gör ingenting. Alltså, fick du bara på film? I alla fall fick jag en del av en fallande vinge. Ja, det är bra. Mm. Det är lugnt. Vi kan se här hur själva luften har vridit sönder huvudbalken här. Vi ska inte röra det här innan utredningsgruppen kommer hit. Vi har hittills inte funnit några överlevande, inte heller några kroppar. Vi går vidare. Inga ljud. Det är betonghård mark här. Tänk vad balsa kan göra om man ger det lite hastighet. Mm. Vi ser två skärmar. Det indikerar att både skytten och piloten har hoppat. Och vi kan bara hoppas än så länge att de har klarat sig med livet i behåll.